Jag är då konstnär och också verksamhetsledare på Konstfrämjandet som är en rikstäckande organisation. Och som sådan så tycker jag om all sorts konst, alltså även måleri och skulptur och så. Men själv så sysslar jag då med idébaserad konst. Och jag tänkte jag tar det från grunden, för det kommer alltid massa frågor, eller standardfrågorna är: vad är konsten i detta? Så att nu får ni hela paketet här, jag har 20 minuter. Och vi börjar 20 år tillbaka i tiden. Då var jag har alltid haft ett intresse för samhällsplanering och så. Så att det naturliga valet för mig var att påbörja en utbildning till det. På fysisk planering. Planeringsarkitekt. I Karlskrona, 92. Och då bosatte jag mig också i en husvagn. Så det är liksom två parametrar i detta. Och det var en väldigt behaglig boendemiljö. En massa öar här ute i Karlskrona, Draxö bodde jag på. Och egentligen inte förrän jag övergav sen den här planeringsutbildningen, för att jag gjorde en praktik där på sommaren som inte var så inspirerande. Så då försökte jag ändå formulera mitt intresse på ett annat sätt. Så jag började på lite konstskola och sånt också. Och om vi då hoppar fram 5 år i tiden, 97, där den här bilden då som syns lite svagt, det här är en parkering i Värtahamnen där den här husvagnen står då. Och det är först då som mitt intresse för konst verkligen väcks. Och det är tack vare en entusiastisk, eller det kan jag säga, men en kvinna på folkbokföringen som ger mig en väldigt kärleksfull avhyvling för att jag bor i en husvagn. Och att hon måste nu skriva mig som hemlös person. Och i slutet på 90-talet så var ju det här en stor fråga. Alltså hemlösa dök upp. Det hade tidigare varit ganska osynligt. Staten tog hand om det problemet. Man behövde inte bry sig. Men då började de tigga i tunnelbanan. Fråga efter 2 kronor för ett natthärbärge och så. Och till saken hör ju också att jag tjänade mitt uppehälle i tunnelbanan, så att jag satt där som spärrvakt. Det var det första kneget där på. Och just den här, det var så mycket olika definitioner som man inte fick använda längre. Det dök upp hemlösa. Vi fick inte kalla våra resenärer för resenärer, utan de skulle kallas kunder. Och så fort vi såg en hemlös som tiggde där inne så skulle vi ringa efter vakterna, för de störde våra kunder. Liksom. Så det var mycket så här nya saker att ta ställning till. Jag gick ju in i detta. Det hände på bara något år där. Konstigt. Men det är den här tidsaspekten igen då. Det är 20 år sedan. Och eller 15 nu då. Men i alla fall, det här väckte i alla fall mitt intresse, att jag definierade som en av dem som jag skulle jaga bort. Och då gjorde jag en liten bok om detta som är nu tänker jag inte visa hela. Den kommer visas på Sven Harris nu, pinsamt nog. Men det här är alltså ett perfekt egentligen, för att ja, det är som min boendemiljö, men sen så också att det blev då en liten handbok för hemlösa också. Så det är egentligen 4 perfekt. Och kan man säga att huvuddelen är ju det här mitten namn då, där det handlar om att tillgodose den här folkbokförens önskemål. Alltså hon förklarar för mig den här konceptuella idén om vad medborgaren ska göra. Man ska alltså ha sitt personnummer knutet till en fastighet där du också sätter upp en brevlåda. Konceptet bygger då på att samhället ska kunna nå dig med post. Det hon gjorde med mig, det var att sänka mig till en medeltida nivå, det vill säga att det är prästen i församlingen som får brevet, och han ska då leta upp mig under den här bron där jag kanske bor. Så att jag förstod med ens liksom den här moderniseringen och det konceptuella bakom det hela. Och gjorde då ett projekt kring detta, och det har liksom varit min metod sedan dess att tillbringa mycket tid i området, inhämta mycket kunskap på det här sättet. Och med den här arbetsmetoden så blev det också väldigt mycket roligare att vara konstnär. Alltså att det finns otroligt mycket experter. Om man sätter sig på stället så hittar man, i det här fallet då så är det brevbäraren, och han hade ju väldigt stort utbyte av mig också. Jag jagade ifatt honom och fick okej. Han tyckte det var liksom, han förklarade, sätt upp en låda, det är helt okej. Och hur man gör då utifrån hans perspektiv, hans expertkompetens då. Ja, ni förstår grejen. Sen kom jag då in, jag skickade ut den här boken i 5 exemplar till konsthögskolorna, och Malmö nappade.
Och då flyttade jag dit. Och fortsatte liksom med arbeten i det offentliga rummet. Och här är ett område som heter Sorgenfri. Det är på Båstadsgatan 4. Öppnade jag ett prefektrum som retade gallfeber på vissa av mina kollegor på konsthögskolan. För att det är liksom ett demokratiskt rum som jag öppnade med en utställning som heter Rekonstruktion. Men sen så lånade jag ut nyckeln till vem som helst. Alltså, jag kurerade inte. Jag valde inte ut vilka som skulle ställa ut, utan alla var välkomna. Vilket de blev tokiga på att visa på konsthögskolan. Att här fick jag låna en väldigt fin lokal av MKB. Och sen så gjorde jag loppmarknad av det liksom. Men det hände ju inte. Egentligen så var det ju just det här. Jag försökte verkligen förklara det här som ett konceptuellt verk. Och att det är ju själva rummet då som är konstverket. Men i detta så hittar jag också en väldigt intressant text. För det här är också med konceptkonsten. Man är ju så intresserad av dokument. Och i statens offentliga utredningar från 1945 så står det att syftet med den här grannskapsplaneringen är att skapa en mer demokratisk människotyp. Och det blir ju liksom, den sociala ingenjörskonsten blir ju väldigt vacker där på något sätt. Eller skrämmande, hur man nu ser det. Men i alla fall, tunnelbanan i Stockholm blev ju helt plötsligt ett monument över demokratin. Alltså hela förortsuppbyggnaden är då skapat för att vi ska bli bättre demokrater. Och oavsett om man tror på den här idén, det var ju stort på 40-talet och det var ju debatterat också bland arkitekter. Vilka som liksom trodde på det här. Uno Rehn var en av dem. Det är han som har skrivit det här. Och där är ju själva konceptet bakom då stadsplaneringen det som driver, alltså som väcker den här bilden. Så som bildskapande, då gjorde jag så att jag flyttade då till Hökarängen, som är den första förorten i det här paketet. Det är också stället där man liksom utvecklar hela generalplanen och gubbängstävlingen. Ni känner till historien. Så här. Jag hinner i alla fall inte dra den så att. Men den här konsthallen som det då blev, och nu sitter ju Björn Lindstav här från Stockholm sen, så du har ju varit med hela tiden, jag ska försöka hålla mig till sanningen. Men i alla fall, det var inte du som sa det, men när jag framförde den här idén om att i Centraltvättstugan som då var halvtom inrätta då en konsthall för att kritiskt granska varför det är så mycket konsthall i förorterna, och Färgfabriken var ju först, så alltså, det känns ju bra att göra det här föreläsningen här nu då. Men jag hade då en idé om att det måste vara den här uppbyggnaden. När man byggde enligt grannskapsplaneringen så var ju kulturen väldigt viktig. Det skulle vara ett kulturhus. Egentligen är det bara Årsta som har byggt det. Alla andra förorter har någon slags vakuum efter kultur. Vilket har gjort det också kulturpolitiskt väldigt lätt. Stadsplaneringsmässigt väldigt lätt för kulturella aktörer att söka sig till förorten. För de är efterlängtade både av stadsbyggnadsstrukturen och av kulturpolitiken att göra sina saker där. Vilket då gjorde att det också har poppat upp otroligt mycket konsthallar och andra sådana initiativ. Vilket då såklart, när jag kom ett par år efteråt detta, alltså det här är 2003. Då har ju ni 95 startade Färgfabriken. Det är kanske inte riktigt samma förortsprojekt, men det är i alla fall kulturkontoret i Vårby. Det var ju 98 då, sådär. Så att det har varit igång en stund. Och kulturförvaltning tyckte att ursäkta, var du varit någonstans? Liksom. Men det är ju att försöka förklara att det här är ju grejen. Man ska just försöka vara steget efter. Och sen så ska man försöka granska hela den här processen, vad folk håller på med och varför. Och väldigt motvilligt så kom de med på ett möte där Björn var med också. Då satt du med armarna i kors liksom, och verkligen var anti detta. Men vi sydde ihop det hela i alla fall. Och det var mycket tack vare att det just när jag... Alltså jag hade ju sån otrolig tur. Man kommer hit i Hökarängen av arkitekturhistoriska skäl. Och så har det just bildats ett stadsdelsråd där. Och det är också ursprungstanken att varje förort skulle då, för att gynna den här demokratin, ha ett självstyre. Ett stadsdelsråd helt enkelt. Just då så var man faktiskt ganska också provocerad av det här stadsdelsrådet. För det är en ideell förening som tar sig det namnet väldigt nära stadsdelsförvaltning. Vilka är ni? Liksom? Vilket mandat har ni att företräda den här? Och syftet var verkligen att ta makt. Att man ville ha, man kände sig förfördelad. Hela söderort är liksom massa människor med knutna nävar i byxfickorna. Det är, alltså man befinner sig i ständig opposition till innerstaden kan man säga. Och förortens position har ju varit det sedan dess. Hökarängen är ju också
man har haft hela, alltså den välkända historien har spelats där sedan 40-talet. Så att det här definieras då som den mest kriminella platsen i Stockholm till exempel från början, från start. Så att vad man än tittar på så är Hökarängen en ganska bra modell att utgå ifrån. Man har också ett fantastisk skatt i de som har bott där i hela det här moderna projektet. De har ju en erfarenhet av att bli sedda på det här sättet. Och det gynnade också mig kan jag säga i det här projektet därför att då dog också stadsdelsförnyelsen igång. Och jag var på ett möte, då kände jag ju nästan ingen utan. Och det var jag och kanske 5-10 kverulant till och en ensam tjänsteman. Och jag presenterar bara den här idén att samtidskonsten håller på med demokrati och grannskapsarbete. Precis de här frågorna som arkitekterna byggde det här tankarna i 40-talet. Och omedelbart så reser sig då en äldre man, Sverker, och säger att nu den här unga killen har ett jättebra projekt. Nu ger du honom pengar. Liksom. Och anledningen till att han säger det, det är ju... Jag förstod ju inte var han hade hamnat utan jag tyckte att det var ett drömscenario att få det här massiva stödet. Men anledningen till att han säger det är att man är så förbannat trött på att bli lurad. De har genomfört ytterstatssatsning och alla, alltså konceptet är ju detta att man ska sitta ner i demokratiska cirklar och besluta vad man ska komma fram till. Det var Erik inne på innan också. Totalt, man vet liksom hur den här slipstenen dras. Och anledningen till att jag fick det här stödet var inte att han var intresserad av konst. Kanske främst, utan det var att den här gången skulle de inte bli lurade. För jag med pengarna innan borgarna tar makten och tar dem tillbaks. Så det är också en princip som man kan bygga allianser på. När man gör det här då. Så, och alltså det är så här, styrkan i konst att se det är ju att det faktiskt är stadsdelsrådet som äger det här konstverket. Så att ha hela förorten bakom sig när man då gör det är egentligen att göra det som alla säger att de gör fast aldrig riktigt gör utan verkligen att gå till vara steget efter. Så att när då Konst Alsé ställs ut på Moderna Museet då står stadsdelsrådet som ägare. Alltså det är en självklart. De kan också vara aktörer i konstvärlden. Och på samma sätt så jag kanske måste trilla på här lite. I alla fall nu kommer jag in på Småstugebyrån. Äntligen här. Jag har varit ombedd till ett Marjoboparken i Sundbyberg. Jag har sysslat mycket med offentlig konst. Och det är också en fråga som öppnar mig. Liksom, så här, varför den offentliga konsten har en sån otrolig potential? Varför används den liksom inte? Och det är därför också som Konst Alsé, jag ser det som ett offentligt konstverk. Det är en process som byggs tillsammans. Alltså det är en kunskapsuppbyggnad. Så. Då var jag inbjuden till Marjoboparkens, de hade ett symposium om offentlig konst och då var frågeställningen så här, vem är det som beställer offentlig konst och vem är den till för? Och då var man egentligen lite inne på de här, kände jag, de stora samhällsfrågorna. Där, alltså det här underifrån perspektivet som det snackas så mycket om, som hela tiden kommer upp att man ska ha, vem är det som beställer egentligen och vem är den till för? Det låg där och lurade. Så att då gjorde jag en föreläsning om Konst Alsé som ett offentligt verk. Men sen så var jag också inbjuden att, då ville de också agera beställare. Så de beställde offentligt verk. De gav mig 30 000 för att utveckla ett konstverk på. Och när nu, jag kollar ju alltid de här statens offentliga utredningar. För det är ju bra på något sätt att ha någon slags facit att gå efter. Hur ser vi på människor och så. Och på 40-talet då så var ambitionen att skapa en demokratisk människotyp. Här 96 så är det då fyra typer som man har identifierat. Och det är liksom den aktiva medborgaren, det är ju idealet då. Då är man kunnig, trygg och medveten och allt detta som en aktiv medborgare klarar av. Sen kommer den vanmäktige medborgaren då. Han kan orientera sig i sitt grannskap och artikulera missnöje och frustration. Kanske är de flesta hökarängsbor där. Kanske. Mm. Nej, jag vet inte, men det är... Ni ser den här den passiva medborgaren då och sist då den utanförstående medborgaren. Totalt ointresse eller oförmögenhet att orientera sig i den egna geografin uppvisar knappt intresse att artikulera något missnöje. Här finns den stora gruppen av nyfattiga och delar av etniska grupper upplevelse av meningslöshet. Och det är ju det här den gruppen då som alla säger sig vända sig till.
Alltså, oavsett om man sysslar med utförsäljning av allmännyttan eller någonting sånt, så är det den här problemgruppen då som ska jobbas upp till första nivån, liksom den aktiva medborgaren. Problemet är liksom det här som Nilsson var inne på också, att man kollar ju inte, stämmer det här? Uppnår vi de resultaten med det här vi säger oss vilja göra? Liksom det är likadant inom konstvärlden. Liksom. Man kollar inte upp det riktigt. Och det är ju väldigt få i den fjärde gruppen som köper sina lägenheter. Och istället så blir det ju en väldigt splittrad stad. Man genomför egentligen motsatsen till vad man säger sig vilja göra. Så att då tänkte jag ut ett litet konstverk. Och det gjorde jag utifrån en plats som Byhjälpsvägen då. Och anledningen till att jag valde den här platsen, för det är också ett arbetssätt som kan vara intressant, alltså när det gäller konst, att man har en frågeställning och då försöker man landa den på en plats där den kan få näring eller göra avtryck, där man kan få en diskussion. Det är en metod, alltså kontextuell konst. Och Byhjälpsvägen, där har jag en kollega och vän, Johan Thirén, som bor. Och hade då insikt i just den här ombildningsprocessen som de var inne i. Alltså att 8 000 kronor kvadratmetern skulle de betala. Alltså det är under halva priset på den här fantastiska slänten. Det är sydvästläge, Nackareservatet i ryggen, utsikt in mot stan, 20 minuter med tunnelbana. Bagis är fantastiskt. Alltså det är otroligt att det är så lågt värderat, om man säger så. Men den här ombildningen misslyckades och jag följde ju den här debatten via lappar i trappuppgångarna, liksom så här, hur argumentationen gick. Och det man kan konstatera liksom, det är att som i de flesta fall, oavsett om man lyckas eller misslyckas med de här ombildningarna, så pajar man det sociala inom ett område. Man har två fiendeläger som tycker mindre bra om varandra. I det här fallet så finns det till och med hyresgäster som har velat stämma den lokala hyresgästföreningen på 1,5 miljoner kronor, för det är vad den skulle ha tjänat på att köpa sin lägenhet. Alltså det är helt det man säger sig vilja åstadkomma med de här ombildningarna. Det får absurda konsekvenser. Och då istället så ska man försöka, precis som Nilsson är inne på, titta på vad är problemet med detta. Man har då ett gaturum som är 40 meter brett. Och det är ju, om man läser på, så tycker man att det är fantastiskt. Det här är ju den ultimata kärlekshandlingen från samhället. Skaftplaneringen från 68. Här, i det här samhället ska ingen behöva dö i trafiken. Man ska gå under vägen. Och det är många av hyresgästerna som har förstått det. Men samtidigt så är det detta som återkommer som ett slags stigma. Att det ser ut precis som ett miljonprogramsområde. Och därför så kallar folk det för gettot. Det är ett otroligt litet, fint, insmuget område. Stor arkitektoniska kvalitet, det är klassat av Stadsmuseet och så vidare. Och vad kan man då göra i ett sånt här rum? På 40-talet så kallade man parkerna för demokratiska vardagsrum. Då hade man den visionen att man skulle ses, träffas där. En sydvästsluttning någon gång i augusti, vad gör man då? Liksom, går man ut på vägen? Eller kan man liksom tänka sig att nu har man då sänkt den här hastigheten 30 kilometer. Det är ju liksom bara att lägga gräs på. Så har du en hel... Och du kan dessutom i den här, jag vet att många de här nedersta lägenheterna, de är i två våningar. Många av de hyresgästerna har velat ut en dörr, liksom, som att man ska bara kunna gå ut. Det har de fört fram som önskemål. Det går ju inte, förvaltaren. Stockholmshem är en väldigt bra hus, alltså den bästa i stan, ska jag säga. Men liksom, det går ju inte att man gör så som hyresgäst. Trots att det är 30 år sedan Stockholmshem införde VLU. Att man fick välja sina tapeter själv eller man fick välja vad man gör i lägenheten själv. Men man skulle beakta hela boendemiljön. Och då var det här idén som jag fick, det var liksom att återstarta Småstugeburen, som är en institution som Stockholms stad startade på 20-talet. Och det är ett annat koncept liksom före allmännyttan. Så det gjorde jag till Maraboparken då, för de här pengarna som de avsatte. Och då egentligen så, det är en hemsida kan man säga. Nu ska jag se om jag klarar det. Där man kan välja olika val. Men i princip då, jag snor ju en befintlig institution. Som idag heter den små staden och sålt den liksom till. Och de har också kontaktat mig. I början så var de väldigt irriterade att jag hade snott deras namn, tyckte de. Men de har ju övergett det själva. Så, och
egentligen så det jag gör här, man kan då hitta olika argument för vad småstugebyarna har för sig. Och egentligen så är det ju att hyresgästen ska få en institution att vända sig till. Men så här ser historiken ut. Och det där med historia, där håller jag inte med Nilsson att alltså alla bilder tycker jag är viktiga. Även de som är helt överdrivna. Och, för de existerar, de påverkar oss. Liksom alla fördomar, allting sånt ska in i bilden när vi jobbar med den. Och men den här historien, den kollektiva historien i detta, det är en högre idé egentligen från 20-talet. Den här rektorn Hedström, han var högerpolitiker. Och idén, det var egentligen bara en liten förstorad kolonistuga som då arbetarna, det är ju egna hemsrörelsen. Det bygger egentligen på att man ska få arbetarna att vilja satsa på samhället genom ett litet ägande. Och 20 000 hus har det blivit i Stockholm, vilket har skapat ett ganska stort kollektivt minne. Precis som tvättstugan i Hökarängen har ett kollektivt minne av 5 000 ungar som liksom flyttade in där från början. Så har småstugebyrån då 20 000 kåkar och sen som familj på det. Liksom det är flera hundratusen som har blivit påverkade av det här, som vet någonting om vad självbyggeri och småstugebyrån är för någonting. Sådär. Och det enda jag hittar på egentligen, det är att skriva om slutet. Så att längst ner då så står det att idag när de statliga bostadslånen är avskaffade och ett enkelt radhus kostar 3 miljoner. Då, alltså att vi bygger egentligen på befintlig struktur och att vi måste motivera vår verksamhet. Vi kan liksom inte bygga på obrutet mark längre utan vi måste gå in på den befintliga strukturen. Och då erbjuder vi våra tjänster att hyresgästen kan kontakta om man har önskemål om att bygga ut sin bostad. På samma sätt alltså. Man kan tänka sig en enklare modul som då, precis som vi var inne på senare, att man behöver inte så stora faciliteter den för vatten och avlopp och sånt är redan löst i de här ganska, det är ju hög kvalitet på husen så att säga. Och den diskussionen är det som man startar med så att säga. Och på Byhälsvägen, alltså vårt arbete. För mitt arbete som konstnär i detta, det är ju att vad jag kan göra inom konstinstitutionerna, det är att ja, när jag blir inbjuden till moderna utställningen med småstugebyrån, då fixar jag ett samråd på Moderna Museet där Stockholmshem är med, där Hyresgästföreningen är med. Liksom, det blir verkligen en top-down-process. Erik, Sprid, alla är med liksom, så här, med sin sakkunskap som experter. Och i detta så kan man då upprätta ett samtalsrum där man pratar om en sak som egentligen inte har, alltså man sitter ju med armarna i kors, man vill inte. Alltså det blir så otroligt bökigt om du skulle låta hyresgästerna få inflytande över detta också. Men rent formellt, alltså vem som helst kan söka bygglov, vem som helst kan kasta ut sig idéer på detta sätt och vilja liksom tänka kring de här frågorna. Och jag tror det är enormt viktigt att man faktiskt, om man säger sig vilja då gynna någon slags demokratisk princip eller att folk ska känna sig delaktiga, att de inte ska känna sig passiviserade eller så, som man då, så gäller det också att släppa lite på vad det är man kräver att ha full kontroll över. Så att när det gäller byhälsovägen så jag har inga färdiga formförslag, alltså jag kan tycka att man kan utnyttja det här rummet till exempel, bygga någonting i den bilden, men det är hyresgästen som avgör om det ska ske eller inte. Alltså den här processen, det måste vara en diskussion och det ska komma inifrån. Och på så sätt så blir det också, om någon hyresgäst skulle bygga någonting, så är det alltså ett fysiskt avtryck, en manifestation som är viktig att göra. Därför att det visar på någonting som motsäger den bilden att miljonprogrammet skulle vara då den passiva människans iskalla boning. Så, jag kanske ska, är det färdigt eller? Jag har ett par. Ja, men då så. Ja, nej. Men en av frågor, jag brukar vara otydlig. Där. Nu kan jag backa. Så ser Byhälsvägen ut. Och all den expertis som man kopplar in, jag kan säga så att så jobbar vi inom stadsdelsrådet i Hökarängen också. Alltså, bara det att det finns ett stadsdelsråd gör att man kan samla kompetens. Man kan tänka över tid.
Och vår arbetsmetod, det är att allt missnöje, all kritik som man får in ska man försöka omvandla till perfekt. Så folk, de ofta blir ju de... En kritik kan vara liksom att det kommer att dimpa ner ett kvartersblock utanför deras hus. Alltså det är ett intrång på något sätt. Och då känner man så här, en aversion mot promenadstaden som har formulerats från staden för att bygga ut stenstaden och göra detta. Fint, men då gör vi tänker nytt kring detta. Alltså förorten är ju definierad som en motsats till innerstaden. Vi måste bygga ut från våra egna förutsättningar. Alltså så gör vi ett projekt kring cykelstaden. Inte ett rum på 5 km i timmen, utan ett rum på 20 km. Så har vi alla de fördelar som promenadstaden säger sig vilja uppnå med kontakt och allting sånt. Och det här har ju många beskrivit då som en stadsplanering underifrån. Alltså att man faktiskt samlar in vad är det som folk är berörs av, som de är irriterade på eller något sånt. Och sen så gör man ett perfekt av det. Och då behöver man just koppla upp sig på forskare, på annan expertis. De behöver möta sina, någonting som man har tänkt länge på, det ska man samlas. Precis på samma sätt som Spred har samlat det här perfektet. Att man möts i sina expertområden. Breddar tänkandet. Det tycker jag liksom är positivt när man jobbar som konstnär. Att man faktiskt kan koppla upp sig. För att annars blir det lätt ett väldigt ensamt jobb. Ja, är det färdigt nu då? Så. Ja. Jag är helt förbluffad. Jag brukar inte... Ja. Ja.